Det här är alltså ett intro till en av våra låtar där jag pratar än en gång. Som sig bör. Nu är det någon jävla gitarrsolo också. Men det behöver vi inte lyssna på. Nu vill vi lyssna på mer röst istället. Mycket tryggare än bara med röst än gitarr. Hela dagen. Finns inget. Med en megastor hostinell. Senaste filmen, den som jag såg förut. Det var ingen vidare faktiskt. När jag kom hem till mig såg jag en konduktör. Han tog betalt när jag gick på toan. Det kostar bilens vikt. På Ölund träffar vanligtvis är det ju Niklas som pratar efter låtarna, men nu kände jag att jag måste förtydliga att jag gillar inte alls Arvingarna. Det var bara något som Niklas hittade på, och de är antagligen inte från Sälen heller. Så det är så.